Pappa och son, de spelar lite spel. Pappa och son, det kan väl inte gå så fel. Pappa Jonathan och Ellis min son. Det är deras namn och de spelar vad de kan. Ellie spelar Roblox och Jonathan, vad gör han? Han spelar gammal skit som länge samlat damm. Kanalen är tafflig, inte professionell. Men du kan ändå prenumerera för att vara snäll. Ja! Yeah! Pappa och son, de spelar lite spel. Pappa och son, det kan väl inte gå så fel. Pappa Jonathan och Ellis min son. Det är deras namn och de spelar vad de kan. Boop-di-do! Ellis spelar Roblox och Jonathan, vad gör han? Jo, han spelar gammal skit som länge samlat damm. Kanalen är tafflig, inte professionell. Men du kan ändå prenumerera för att vara snäll! Blir det bra eller?